Mira, hola. Yo, hoy. Voy a blow, ¿eh? Pontus. Ja, Pontus. Pontus håller sig som femte barn, nu är ni bra. Ja, så han får mycket fler. Vi kör fördelningen här. Höger, vänster, ja. Två gubbar, där gubbar. Ni kör ner. 10:08. Åh jävla. Din igår. Varför håller du handen där? Det är så illa. Ni kan träffa den nere. Blev du träffad där nere? Jag tänkte så du gick i så här. Jag håller upp den handen. Det är mitt igång. Trygg där. Ja. Jag tycker kul när han bara sina.
Ja, du som gjorde det där, kom. Ja, du har pepprat på tillräckligt bra. Jag har uppfattat. Kom då. Vad heter det? Jag såg ingenting.